Har du inte köpt Yumi's merch? Så köp Yumi's merch nu! Åh, Yumi's merch! Hallå! Hallå! Hallå, hörni! Hallå! Nej, jag är här! Här är jag! Hej! Hej, hörni! Och välkomna! Vänta, gud, jag måste paus. Hej, jag är här nere på stan, alltså helt själv. Fatta vad coolt att jag är här helt själv. Jag är ju faktiskt ganska stor nu, så jag får gå ner på stan helt själv. Men det är ändå lite spännande att vara helt själv. Och gissa vad jag hittade när jag var ute och vandrade. McDonald's! Mitt favoritställe, ni vet hur mycket jag älskar McDonald's. Alltså jag älskar verkligen McDonald's. Det är dit jag alltid går och äter med mamma hela tiden. Och det är så gott. Och jag tänkte att varför inte? Nu när jag har lite egna pengar, inte gå och passa på och köpa lite Happy Meals. Det tycker jag låter supermumsigt. Men vänta, vad är det här för skylt? Help Wanted. Kan jag kanske få jobb här? Tror ni att de vill ha min hjälp? Åh, vad kul det hade varit att jobba här inne. Ja, det hade varit så roligt. Men först så tänker jag faktiskt köpa lite mat eftersom att jag har fått pengar till det. Och jag är väldigt hungrig. Det är lite kö här, men jag tränger mig in här. Hejsan, jag skulle vilja ha... Hallå? Hallå? Ingen lyssnar på mig. Jag känner mig väldigt ignorerad här. Hallå? Kan jag få hjälp eller? Åh, open. Okej, här. Den här kassan är open. Okej. Hej, jag skulle vilja ha en stor läsk och typ en Happy Meal. Kanske en McFlurry. Ska vi ha en McFlurry? Vad ska jag ta? De har ju så många alternativ. De har ju pommes och cheeseburgare. Åh, kolla. Nu ser jag honom förbereda min Happy Meal här borta. Vad är det han gör för någonting? Är den redo? Är den klar? Är den klar redan? Nej, kanske lite väntetid kvar. Gud vad snabbt de jobbar där bakom. Jag tänker att jag ska betala här. Jag fick det här bankkortet av mamma. Så vi får se hur bra det går. Jag har inte använt bankkort så mycket tidigare. Åh, kolla! Där har jag fått det. Vänta. Vad hände med min Happy Meal? Fick jag bara den här läsken? Men den är ju tom. Fick jag en tom mugg? Hallå? Jag vill ha mina pengar tillbaka. Vad ska jag säga till mamma? Åh nej. Åh nej. Vad ska jag göra med den här muggen? Ja, vänta. Man kan ju fylla på med läsk här. Ja, okej, jag gör väl det då. Men jag vill fortfarande ha min Happy Meal. Det är en läsk ju liksom ingenting jämfört med en Happy Meal. Ja. Men varför funkar det inte? Det kommer inte ut någon läsk här. Automaten är ju trasig. Den är ju trasig. Hallå? Hallå? Kan jag få hjälp här borta eller? Ingen vill hjälpa mig. Jag antar att jag får nöja mig med den här tomma muggen. Det är jobbigt alltså att vara själv. Jag kanske ska ringa mamma. Nej, jag klarar det här själv. Jag har i alla fall min mobil. Så om hon vill nå mig så kan hon nå mig. Men jag är stor nu. Och jag klarar av allt det här superduper bra alldeles själv. Ska vi kanske gå och shoppa lite nu när vi har ätit och är mätta? Men alltså, de ville ju ha hjälp. Ska vi praoa? Ska vi bli en employee eller vad? Ska vi börja jobba på McDonald's? Jag tycker att vi ska göra det. Vi testar. Kolla. Nu hamnar jag här bakom kassan. Nej men oj då. Gud, är det ingen som ska förklara för mig vad jag ska göra? Ska jag bara stå här? Alla jobbar ju så bra själva, så jag kan nog smyga bakom här och ta lite gratis mat nu när jag jobbar här. Man får ju trots allt äta lunch. Så jag tänker att jag går hit och jag tar en Happy Meal som de tog betalt för. Nej men oj då, kolla vad många olika drickor det finns. Och milkshakes. Ska jag ta en milkshake istället? Nej, jag tar min Happy Meal och går och äter lunch. För det är ju faktiskt lunchdags. Åh, gud vad
Vilken tur att jag kunde få tag på en Happy Meal trots att jag inte fick någon när jag betalade. Undrar vad jag får för leksak. Det är alltid det roligaste med Happy Meals. Det är därför de heter Happy Meals, för att man får en leksak. Jag fick den här maracan. Jag önskar att jag hade två maracan så jag kunde maraca med båda mina händer. Men ja, jag har en maraca i alla fall och det är bra nog. Vad är det här för någonting? Fick jag det här i min Happy Meal? Är det ett minspel? Nej men gud! Nu kan jag äntligen bli en musiker som jag alltid har drömt om. Jag vet att det kanske inte är den säkraste utbildningen, men jag har alltid velat bli en musiker. Och nu kan jag ju bli det med min maraca och mitt munspel. Då är det bara milkshaken kvar då. Milkshake! Jag älskar milkshake. Min favorit är vanilj. Vilken är er favoritsmak? Du får jättegärna kommentera vad er favoritsmak på milkshake är. Jag älskar det. När jag är hemma så brukar jag ibland blanda olika smaker av milkshake. Typ Oreo milkshake. Eller typ brownie milkshake. Ni vet, olika spännande smaker milkshake. Det är så lätt att göra milkshake. Man tar liksom bara det man tycker om. Och så blandar man ner det med en massa typ grädde och glass. Och så blir det en milkshake. Få se vad vi har med här. Just det, Donken har ju alltid en massa lekplatser. Det finns ju alltid McDonalds lekplatser. Och jag kanske är lite för stor, men jag tycker fortfarande att det är kul att leka. Och jag menar, kom igen, det här är en ganska stor lekplats. Vi klättrar upp här och ser vad som finns här uppe. Åh, en rutschkana. Åh gud, jag hade så gärna velat åka rutschkana. Vänta, är det ett barn här uppe? Nej men gud, det är ett naket barn. Nej men, vart är föräldrarna? Ja, alltså jag är ju tillräckligt stor så jag hade ju kunnat hjälpa honom. Men han sprang iväg så fort. Ska vi åka ner här för rutschkanan? Oj, vad hände där? Oj, nej! Aj, mitt huvud! Jag slog i huvudet i staketet. Det var en dåligt placerad rutschkana tycker jag. Oj gud, man kan gömma sig i den här hamburgaren. Det hade varit superbra gömställe om man lite kunde gömma. Bollhav är ju lite för små barn. Men alltså det är ju kul. Vi alla gillar ju bollhav. Man måste ju erkänna det. Nej men oj, jag klättrade upp på fel håll här. Jag känner att jag slår i huvudet så mycket idag. Det är inte bekvämt. Ska vi åka ner här? Oh, nej, det går inte att åka ner. Jag gillar inte när saker inte funkar som jag vill. Om jag försöker, då ska det ju gå. Aj, inte igen. Stackars mitt huvud. Jag skulle behöva ta en Ipren. Jag har så ont nu. Gud. Jag tänker, just det. Vi springer upp här igen. Nej men gud, den här lekplatsen är ju lite farlig. Vem är det som har designat det här egentligen? Oj, en boll. Undrar om jag kommer upp här. Gud, det här blir svårt. Men jag är faktiskt riktigt duktig på så här. Tada! Kolla, jag kom ju upp hela vägen. Jag sa ju att jag var duktig på det. Just det, jag hade ju sagt till mamma att vi skulle mötas här inne. Åh nej, jag har ju glömt bort det nu. Hoppas inte jag är sen. Hoppas hon inte är här innan mig. Hon skulle ju handla kläder. Men jag glömde helt bort att jag skulle hit. Åh gud, kolla vilken gullig outfit. Jag tänker att vi kan ju testa lite kläder. För jag ser inte mamma någonstans. Så jag kan ju passa på att fönstershoppa lite. Eller vad man brukar säga. Jag älskar verkligen den här Vans-outfiten. Jag hade velat köpa den. Vad är det här för pyjamas med nalle? Nej men, det här ser ut som något mamma skulle sätta mig. Det här ser ut som något mamma skulle köpa åt mig. Den här pyjamasen har jag ju faktiskt hemma. Så jag behöver inte den. Men den är ju väldigt fin. Den är dock lite för rosa för min smak tycker jag. Jag hade velat ha en gul. Nej men gud, vad gullig pingvintröja. Och vilka söta shorts. Men varför är allt rosa för? Ska vi se vad som finns på övervåningen? Det kanske finns något mer i min stil här. Nej men, kolla alla mössorna. Och alla ryggsäckar. Jag behöver ju faktiskt en ny ryggsäck till skolan.
Min förra gick sönder för jag bara, åh nej men jag får väl stå här och vänta på mamma tills hon kommer hit. Hon är väl i någon annan klädbutik och handlar, för vi vet ju alla att hon gillar att spendera lite för mycket pengar. Ja, ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hej då!